och välkommen till Pop-in TV. Jag heter Alma. Och jag heter Frida. Så idag så ska vi prata om födelsedagar. Okej, vad tycker du om att fylla år och typ bli äldre? Alltså när man är ung då vill man ju bli äldre. Men när man blir gammal så vill man bli ung. Verkar det ju nästan som. Mm. Men jag tycker liksom inte det är en så jättestor skillnad. Eller liksom att fylla år från dagen innan och dagen efter. Men vad tycker du? Jag tycker att det är jättekul att fylla år. Alltså jag vet inte, jag tycker bara att det är kul att jag blir äldre. För att sen liksom, jag vet ju liksom ungefär hur min framtid kommer bli och lite och så. Men jag gillar ju att liksom, jag gillar att fylla år. För att jag väntar typ ett helt år för att fylla år. Fylla år nästa vecka, exakt faktiskt. Liksom, jag vet exakt vad jag vill bli. Jag vet exakt hur det kommer gå. Alltså det kommer ju komma liksom upp och ner liksom. Kommer gå upp och ner och lite så i mitt liv. Och men du ser ändå fram emot. Ja, jag ser ändå fram emot det. Ja, okej, så du har liksom någonting att se fram emot och då vill du fylla år typ, eller ja. Bli äldre. Ja, för att varje år är ju olika. Så det är det jag tycker om med det. Mm. Vad vill du göra i din framtid? Jag vill bli veterinär, men också det finns ju olika typer av veterinärer då. Och då vill jag bli hästveterinär för att ett, man får bra betalt, väldigt väldigt bra betalt. Speciellt nu när priserna har gått upp så jättemycket, vilket det fortfarande kommer göra under åren. Och då man får jättemycket lön för det och lite så. Så sen också efter det så liksom, jag har ju växt upp på hästrygg. Sen jag var 2 år så har jag ridit så liksom. Men vad vill du bli? Alltså jag vet inte, jag vill mest hjälpa ju, men inte riktigt så i veterinär synpunkt. Utan mer lite, kanske mer liksom vilda djur och resa utomlands och vara en sån här, vad heter det? Jag vill rehabilitera djuren. Nu ska vi titta på inslag. Nu ska jag berätta om min misslyckade födelsedag. Det var en gång när jag vaknade upp på födelsedagsmorgonen när jag fyllde år. Och då så hörde jag något ljud. Och jag låg i min säng och hoppades på att mina föräldrar skulle komma in och gratta mig med tårta och presenter. Men det blev tydligen inte så. För det var tydligen en dörr som hade smälts igen av vinden. Och några timmar efter när jag skulle gå till skolan så var ingen i min klass där. Då hade de gått på utflykt utan mig. Så jag fick stanna kvar på skolan. Och sen så gick jag hem efter några timmar på skolan helt själv. Och sen när jag kommer in i huset, mitt hus, så säger jag hej. Men ingen svarade. Happy birthday to you. Och sen, när klockan är 20.00, så går jag och lägger mig. Jag borstar tänderna och säger godnatt. Godnatt! Men ingen svarade. Och sen så satte jag på en ljudbok och la mig och började gråta i sängen. Happy, happy. Happy to you. Happy birthday to you. Så det var hela historien.
Så det här var då min värsta födelsedag någonsin. Har du varit med om en dålig födelsedag? Ja, faktiskt. Jag tror det. För att när jag var barn så jag tror att jag fyllde 6. Ja, det gjorde jag. Ja, när jag fyllde 6 år så skulle jag ha kalas med hela, liksom, alla tjejer från min gamla skola nämligen. Det var det i Rövinge. Och jo, alla kom ju. Så jag skulle klättra upp i ett träd som fanns där och jag rev upp hela min rygg på en gren. Och det var inte så kul. Men ja, det var ungefär det. Och sen så, ja. Jag märkte inte så att jag skärde upp hela min rygg. Alltså det var... ja, men Alma, har du någon gång haft en dålig födelsedag? Ja, eller jag har inte riktigt haft en dålig födelsedag, liksom själva födelsedagen. Men jag har också haft ett dåligt kalas när jag typ var liten. Det var typ... jag kommer inte riktigt ihåg. Det var mest att alla kräktes och sånt. Och det var någon som hängde i alla ballongerna och sånt. Ja, det var lite galet alltså. Så jag själv tyckte det var väldigt dåligt. Och mina föräldrar också. Mm. Tack så mycket för oss. Och nu på fin tv-slut.